Som ishockeyspelare så vet jag hur viktigt det är att samarbeta, peppa, försvara och stötta och respektera varandra. Alla barn i världen förtjänar att behandlas och respekteras på samma sätt. Men tyvärr är det inte så idag, men det går att ändra på. Var med i kampen för barns rättigheter. Bli fadder i plan, du med.